Nåd och frid. Ja, hörni, jag var tvungen. Jag kände mig tvingad att göra en kommentar på en artikel jag läste. Vi vet ju redan att Svenska kyrkan är fullständigt fallen. Den religiösa Svenska kyrkan. De har implementerat kulturmarxism istället för kristen tro. De smyckar kyrkobyggnader med prideflaggor och de tar ner korsen för att inte reta muslimer. Och 2015 tror jag det var så ordnade Svenska kyrkan i Stockholm koranstudier. Och det här vet vi, det här är Svenska kyrkan i Sverige. Men Norge är inte långt efter. Jag läste en artikel, jag lägger in den i beskrivningsfältet, om en vigning, en prästvigning i Trondheim. En man som heter Alex Ramstad Dösvik vigdes till präst i Trondheim. Och vad är det för märkligt med det då? Jo, han blev den första öppet binära och transsexuella prästen som vigdes i den norska fallna kyrkan. Han säger då, han är 29 år, han säger att han länge känt en kallelse att bli präst. Och när norska kyrkan beslutade att tillåta samkönade äktenskap 2016 bestämde sig även Alex för att börja studera. Det är trevligt att kunna bidra till att göra kyrkan till en större plats som kan rymma mer mångfald än tidigare, sa han till norska statliga tv-bolaget Norsk Rikskringkastning. Så i söndag så vigdes han till präst i Nidaros stift och Sverreborgs församling i Trondheim. Och detta gör honom till den första öppet trans- och icke-binära prästen i den norska kyrkan. Och han säger att han hoppas att hans roll i kyrkan kommer att hjälpa unga människor att hitta till kyrkan och till sig själv. Ser ni hur demoniskt detta är? Hur sataniskt detta är? Nu får demoner fäste i unga hos att påverka människor genom det som sägs vara en kristen kyrka. Jag hoppas att mitt val kan öppna dörrar och hjälpa unga och vuxna att hitta sin egen väg till kyrkan. Det viktiga är inte vem prästen är, utan att vi har människor som följer deras kall och att de inte hålls tillbaka och hindras från att följa sitt kall, sa Alex till Norska kyrkan. Det är så sataniskt. Så, ja. Vad säger då Guds ord om detta? Om mänsklig sexualitet. För det första så är vi skapade i Guds avbild. Vi är skapade som man eller kvinna. Inte någonting mitt emellan. Inga varianter. Man eller kvinna. Och det gjorde Gud för att vi skulle kunna föröka oss som art. Första Moseboken 1:27-28. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem och sa det till dem. Var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Råd över havets fiskar, himlens fåglar och alla djur som rör sig på jorden. Första Moseboken 1:27-28. Så när Gud skapade de första människorna till sin egen avbild så skapade han dem som sexuella varelser, manliga och kvinnliga. Som det står i vers 1:27. Genom sin sexualitet skulle de fylla och styra världen, som det står i vers 1:28. Och ge varandra intimt sällskap i äktenskapet. Första Moseboken 2:18-25. Herren Gud sade, det är inte bra att mannen är ensam. Jag ska göra en medhjälpare åt honom, en som är hans like. Herren Gud hade format alla markens djur och himlens alla fåglar av jord. Han förde fram dem till mannen för att se vad han skulle kalla dem.
Så som mannen kallade varje levande varelse, så blev dess namn. Och mannen gav namn åt alla boskapsdjur, åt himlens fåglar och markens alla vilda djur. Men åt Adam fanns ingen medhjälpare som var hans like. Då lät Herren Gud en tung sömn falla över mannen. När han hade somnat tog han ut ett av hans revben och fyllde dess plats med kött. Och Herren Gud byggde en kvinna av revbenet som hade tagit från mannen och förde fram henne till honom. Då sade mannen, äntligen, hon är ett ben av mina ben och kött av mitt kött. Hon ska heta kvinna, för av man är hon tagen. Därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru. Och det ska bli ett kött. Och mannen och hans hustru var båda nakna, utan att vara blyga för varandra. Första Moseboken 28, 2:18-25. Och vi är ju skapade som män eller som kvinnor. Det är centralt med sexualitet just för att vara människa. Sexuell intimitet förenade den första mannen och kvinnan som en varelse. En effekt som sexuell intimitet fortsätter att ha. Och eftersom biblisk sexualitet inte bara är fysisk utan har den totala personen i sikte, så validerar den sexuella relationen endast som en del av partnernas ömsesidiga engagemang av för varandras yttersta bästa. I Bibeln så talar man om att ha sexuellt umgänge som att bokstavligen känna en annan person intimt. Mannen låg med sin hustru Eva och hon blev havande och födde Kain. Då sa hon, jag har fått min man från Herren. I vissa sammanhang är den hebreiska termen som betyder att veta ett formspråk för sexuell kunskap om en annan person. Vi kan titta på första Moseboken 4:17. Kain låg med sin hustru och hon blev havande och födde Henok. Och Kain byggde en stad och kallade den Henok efter sin son. Sen har vi första Moseboken 19:33-35. Så gav då sin far vin att dricka den natten. Och den äldre gick in och låg med honom. Han märkte inte när hon lade sig och inte heller när hon steg upp. Så gav det sin far vin att dricka också den natten, och den yngre låg med honom. Han märkte inte när hon lade sig och inte heller när hon steg upp. Första Mosebok 19:33-35. Detta var incestuöst sex som hände. Jo då, det förekom även på gamla testamentets tid. Men mänsklig sexualitet är inte djurisk fortplantning. Djur parar sig inte av... De parar sig av instinkt. Det är programmerat i dem. Och sedan skapelsen har hela syftet med sexualitet varit att förena människor i en intim äktenskapsförening. Ett permanent och kärleksfullt heterosexuellt engagemang. Som Gud välsignar och kallar mycket bra. Första Moseboken 1:27-28. Den sexuella relationen cementerar äktenskapsband i en intimitet som fortsätter även när reproduktionen i sig inte längre är möjlig. Även om sexualiteten skapades före synden, så kom den inte oskadd ur det mänskliga upproret mot Gud som Adam och Eva gjorde i Edens lustgård. Och sexualitet är, det vet ni, en väldigt kraftfull kraft som lätt korrumperas om den inte kanaliseras noggrant. Tredje Moseboken 18,
1-30. Herren talade till Mose. Han sa det: säg till Israels barn, jag är Herren er Gud. Ni ska inte göra som de gör i Egyptens land där ni har bott. Inte heller ska ni göra som de gör i Kanans land dit jag vill föra er. Ni ska inte vandra efter deras stadgar. Mina domslut ska ni följa och mina stadgar ska ni handla noggrant efter. Jag är Herren er Gud. Ni ska hålla fast vid mina stadgar och lagar. För den människa som följer dem, han ska leva genom dem. Jag är Herren. Ingen av er ska röra en kvinna som är hans nära släkting och blotta hennes nakenhet. Jag är Herren. Du ska inte blotta din fars nakenhet genom att blotta din mors nakenhet. Hon är din mor och du ska inte blotta hennes nakenhet. Du ska inte blotta nakenheten hos din fars hustru, för det är din fars nakenhet. Du ska inte blotta din systers nakenhet, vare sig hon är din fars dotter eller din mors dotter. Vare sig hon är född hemma eller ute. Du ska inte blotta din sondotters eller din dotterdotters nakenhet, för det är din egen nakenhet. Du ska inte blotta nakenheten hos dottern till din fars hustru, för hon är av din fars släkt och hon är din syster. Du ska inte blotta nakenheten hos din fars syster, för hon är din fars nära släkting. Du ska inte blotta nakenheten hos din fars bror, och du ska inte röra hans hustru, för hon är din fars syster. Du ska inte blotta din svärdotters nakenhet. Hon är din sons hustru, och hennes nakenhet ska du inte blotta. Du ska inte blotta nakenheten hos din brors hustru, för det är din brors nakenhet. Du ska inte blotta en kvinnas nakenhet, och dessutom hennes dotters. Du ska inte heller ta till hustru hennes sondotter eller dotterdotter och blotta deras nakenhet. Det vore en skam, för de är ju dina släktingar. Du ska inte ta till hustru en kvinna som är syster till din hustru, så att du väcker fiendeskap genom dem genom att du blottar också hennes nakenhet, medan din hustru lever. Du ska inte röra en kvinna och blotta hennes nakenhet när hon är oren under sin månadsrening. Du ska inte ligga med din nästas hustru så att du genom henne orenar dig. Du ska inte offra något av dina barn åt Moloch. Du ska inte ohelga Guds namn. Jag är Herren. Du ska inte ligga med en man som om en man ligger med en kvinna. Det är avskyvärt. Du ska inte ligga med något djur så att du genom det blir oren. Inte heller ska en kvinna ställa sig framför ett djur för att para sig med det. Det är naturvidrigt. Ni ska inte orena er med något av detta, för med allt sådant har de hedna folk orenat sig som jag driver bort för er. Genom detta har landet blivit orenat och jag har straffat det för dess missgärning, så att landet har spytt ut sina invånare. Ni ska därför hålla fast vid mina stadgar och lagar, och ingen av er ska ägna sig åt något av detta avskyvärda, vare sig han är infödd eller en främling som bor bland er. Alla dessa avskyvärda ting har landets invånare gjort, det som var före er, och landet har blivit orenat. Gör inte något sådant så att landet spyr ut er, liksom det har spytt ut det folk som bott där före er. För var och en som gör något av allt detta avskyvärda ska utrotas ur sitt folk. Alla som gör sådant. Håll därför fast vid vad jag har befallt er att iaktta, så att ni inte följer någon av de avskyvärda seder som man har följt före er och orenar er genom dem. Jag är Herren er Gud. 3 Moseboken 18:1-30. Och vi vet ju att israeliterna, de flyttade ifrån ett land med avgudadyrkan, alltså Egypten, till ett annat land med också med avgudadyrkan, Kanaan. De hade även kontakt med andra kulturer i Moab. Moabiterna, inom parentes,
är de som uppstod genom det här incestuösa förhållandet som jag talade om för ungefär 5 minuter sedan. När Gud hjälpte dem att bilda en ny kultur så varnade han dem att lämna alla aspekter av sin hedniska bakgrund och omgivning bakom sig. Han varnade dem också för att det skulle vara lätt att glida in i den hedniska kulturen i Kanaan dit det var på väg. Vi vet ju att det tog 40 år innan de kunde lämna, gå in i Kanaan på grund av att de inte litade på Guds beskydd. Kanaans samhälle och dess religioner vädjade till världsliga begär, precis som västvärldens gör idag. Och särskilt sexuell omoral och fylleri. Verkar det bekant? Va? Det verkar för mig enormt bekant. Jag har levt i den där världen själv, så jag vet. Hebreerna skulle hålla sig rena och avskilda för Gud. Gud ville inte att hans folk, Israel, skulle absorberas av den omgivande kulturen och miljön. Och detta gäller fortfarande. Vi ska inte absorberas in i den fallna religiösa svenska eller norska kyrkan. Vi har ingenting där att göra. De har ingenting gemensamt med oss. Den liberala miljön som är cancern i samhället, den nyliberala miljön. Och samhället kan pressa oss att anpassa oss till ett sätt att leva och tänka. Men att ge efter för det trycket, det är förödande. Det kommer för det första att skapa förvirring om vilken sida vi står på. Och för det andra, eliminerar vår effektivitet att tjäna vår Herre. Så följ Gud genom att lyda hans ord och låt inte den fallna samhällskulturen i västvärlden runt omkring dig forma dina tankar och handlingar. Håll dig borta från den fallna kyrkan. Den är inte kristen. Den är satanisk. Och här i den här långa versen som jag läste från, så listas flera väldigt ondskefulla aktiviteter. Det första är då att ha sexuella relationer med nära släktingar. För det andra att begå äktenskapsbrott. För det tredje att offra barn till avgudar. Och för det fjärde ha homosexuella relationer. Och för det femte, ha sexuella relationer med djur. Om man nu kan kalla det för en relation, om man har sex med djur, det är väl ren instinkt, djurisk instinkt. Och de här sedvänjerna, de var vanliga i Kanaan och i hedniska religioner på den här tiden. Och det är lätt att se varför Gud handlade hårt mot dem och började följa dem. Sådana här metoder leder till sjukdom, missbildning och död. De stör familjekonstruktionen och familjelivet och samhället och avslöjar en låg respekt av värdet av sig själv och värdet av andra. Och samhället idag, det fallna, synddränkta samhället, tar lätt på några av de här metoderna idag. Försöker till och med göra dem acceptabla. Och det här är ett exempel då från kyrkan i Norge. Eller Svenska kyrkan, som viftar med såna här prideflaggor. Men det är fortfarande synd i Guds ögon. Om du anser att detta är acceptabelt som den religiösa fallna kyrkan sysslar med, så dömer du inte efter Guds normer. Den här långa listan över förbjudna sexuella handlingar som man läste upp i första Moseboken 18, vers 6-24, var specifik men den var inte på något sätt uttömmande.
De här direktiven varnade Guds folk för specifika frestelser som de skulle möta i Kanaan. Och Gud hade redan gett budet att inte begå äktenskapsbrott. Det gav han i andra Moseboken 20:14. Jesus själv, han tog upp frågan om sexuell renhet. När han sa att den som ens ser på en kvinna med lust har redan begått äktenskapsbrott i sitt hjärta. Matteus 5:28. Jag säger er, den som ser med begär på en kvinna har redan begått äktenskapsbrott med henne i sitt hjärta. Och på samma sätt så måste vi undvika att agera på och fantisera om det som Gud har förbjudit. Och vi har ingen som helst rätt att förändra oss som han har skapat oss. Han är suverän, han är helig, han har fullständig rättighet över oss. Vi har inte rätt att göra såna här förändringar. Vi måste undvika att agera på och fantisera om det som Gud avskyr och har förbjudit. Som det står i första Moseboken 18:6-18, så att gifta sig med nära släktingar, ja, det var ju förbjudet av Gud av fysiska, sociala och moraliska skäl. Barn som föds av nära släktingar får ofta allvarliga hälsoproblem, så kallad inavel. Utan de här specifika lagarna så skulle sexuell promiskuitet varit mer sannolikt. Först inom familjer, sedan utanför. Felaktiga sexuella relationer förstör familjelivet. Och om man har samkönade äktenskap så förstör det familjelivet. Detta som accepteras av vårt fallna samhälle. Första Thessalonikerbrevet 4:3-8. Detta är Guds vilja, att ni helgas, att ni avhåller er från sexuell omoral, att ni var och en vet att vinna er en hustru på ett helgat och hedervärt sätt. Det får inte ske i lidelser och begär, som bland hedningarna som inte känner Gud, så att någon går för långt i denna sak och kränker sin broder. Herren straffar allt sådant. Det har vi redan sagt och betygat för er. Gud har inte kallat oss till orenhet utan till ett liv i helgelse. Den som avvisar detta avvisar alltså inte en människa utan Gud som ger er sin helige ande. Sexuell intimitet utanför äktenskapet förvränger helt den ordning som Gud avsåg för skapelsen. Det är ett uppror mot Gud. Incest till exempel spränger alla sexuella gränser, kollapsar familjestrukturer och splittrar samhället. Första Moseboken 19:30-38. Lot drog ut från Soar upp till bergsbygden och bosatte sig där med sina båda döttrar, för han vågade inte bo kvar i Soar. Han bodde med sina båda döttrar i en grotta. Då sade den äldre till den yngre: vår far är gammal och det finns ingen man i landet som kan gå in till oss som man gör överallt på jorden. Kom, vi ser till att vår far dricker vin och sedan ligger vi med honom så att vi får barn genom vår far. Så de gav sin far vin att dricka den natten, och den äldre gick in och låg med honom. Han märkte inte när hon lade sig och inte heller när hon steg upp. Nästa dag sade den äldre till den yngre: jag låg med far i natt, nu ser vi till att han dricker vin i natt också. Och sedan går du in och ligger med honom, så att vi får barn genom vår far. Så gav de sin far vin att dricka också den natten, och den yngre låg med honom. Han märkte inte när hon lade sig och inte heller när hon steg upp. Och båda Lots döttrar blev havande genom sin far. Den äldre födde en son
som hon gav namnet, vad tror ni? Moab. Han är stamfar till de nuvarande moabiterna. Den yngre födde också en son som hon gav namnet Ben-Ammi. Han är stamfar till de nuvarande ammoniterna. Första Moseboken 19:30-38. Så genom det här incestuösa förhållandet med Lot, mellan den dyngfulla Lot och hans döttrar, så lades grunden för en av israelernas värsta fiender, moabiterna och ammoniterna, som vi kan läsa om i fortsättningen av Gamla testamentet. Så här ser vi att synd får konsekvenser, och konsekvenser lever kvar i ens eget personliga liv eller i en nations liv. Sefania 2:8-10. Jag har hört Moabs hån och ammoniternas förelämpningar, hur de hånat mitt folk och förhävt sig mot deras land. Därför, så sant som jag lever, säger Herren Sebaot, Israels Gud, Moab ska bli som Sodom och ammoniterna som Gomorra. Ett tillhåll för nässlor och en saltgrop, en ödemark i evig tid. Det som är kvar av mitt folk ska plundra dem. Resten av mitt folk ska få dem till arvedel. Så ska det gå för deras högmod, för de har hånat Herren Sebaots folk och förhävt sig mot dem. Sefania 2:8-10. Och medan pervers sexualitet river ner, slår sönder samhället och upphöjer individen istället för Gud, så bygger biblisk sexualitet upp sexuella partners, men också samhället. Andra Samuelsboken 13:11-14. Men när hon kom fram med dem till honom för att han skulle äta, grep han tag i henne och sade: kom och ligg med mig, min syster. Men hon svarade honom: nej, min bror, kränk mig inte. Sådant får inte ske i Israel. Gör inte en sådan dårskap. Vart skulle jag ta vägen med min skam? Och du skulle ses som en dåre i Israel. Tala nu med kungen. Han skulle inte neka dig att få mig. Men han ville inte lyssna på henne. Och eftersom han var starkare än hon, tvingade han sig på henne och låg med henne. Andra Samuelsboken 13:11-14. Så det vi ser i vårt samhälle idag, det är inget nytt. Det är Satan. Han har alltid verkat sedan fallet i Edens lustgård och påverkat människors beteende och sinne. Vår sexuella identitet skadades genom syndafallet i Edens lustgård, som man kan läsa om i kapitel 3 i första Moseboken. Men Gud har återlöst denna skada genom Jesu Kristi död och uppståndelse. Första Korintierbrevet 6:12-20. Allt är tillåtet för mig, men allt är inte nyttigt. Allt är tillåtet för mig, men jag ska inte låta något ta makten över mig. Maten är till för magen och magen för maten. Men Gud ska göra slut på dem båda. Men kroppen är inte för omoral utan för Herren, och Herren för kroppen. Gud har inte uppväckt Herren, och genom sin makt ska han uppväcka även oss. Gud har uppväckt Herren, och genom sin makt ska han uppväcka även oss. Vet ni inte att era kroppar är delar i Kristi kropp? Ska jag ta delar av Kristi kropp och göra dem till en prostituerads kropp? Verkligen inte. Eller vet ni inte att den som förenar sig med en prostituerad blir en enda kropp med henne? Det heter: de två ska bli ett kött. Men den som är förenad med Herren är en ande med honom.
Fly sexuell omoral. All annan synd som en människa begår är utanför kroppen. Men den sexuellt omoraliske syndar mot sin egen kropp. Eller vet ni inte att er kropp inte är ett tempel, att er kropp är ett tempel för den helige ande som bor i er, som ni fått av Gud. Ni tillhör inte er själva, ni är köpta till ett högt pris. Ära då Gud med er kropp. Första Korinthierbrevet 6:12-20. Detta är vad vi ska göra, älskade broder och syster. Vi ska ära Gud med vår kropp. Vi ska tjäna Gud med vår kropp. Vår kropp är köpt till ett dyrt pris. Vår kropp, där bor Gud i form av den helige ande i oss. Efesierbrevet 5:31-33. Därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru. Och de två ska bli ett kött. Denna hemlighet är stor. Jag talar om Kristus och församlingen. Men vad er angår ska var och en älska sin hustru som sig själv. Och hustrun ska visa respekt för sin man. Efesierbrevet 5:31-33. Han återställer sexuell helhet hos dem som litar på hans verk i sina liv genom den helige ande. Första Korinthierbrevet 6:9-11. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få ärva Guds rike? Bedra inte er själva. Varken sexuellt omoraliska eller avgudadyrkare eller äktenskapsbrytare eller de som utövar homosexualitet eller som låter sig utnyttjas för sådant. Varken tjuvar eller giriga, varken drinkare, förtalare eller utsugare ska ärva Guds rike. Sådana har några av er varit, men ni har tvättats rena, ni har blivit helgare, ni har förklarats rättfärdiga i Herren Jesu Kristi namn och i vår Guds ande. Första Korinthierbrevet 6:9-11. Och den som överlåter sin sex, även sin sexualitet till Kristus kan vittna om Guds kärlek till sitt folk. Efesierbrevet 5:25-33. Ni män, älskar era hustru så som Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den. Han gjorde det för att helga den. Sedan han renat den med vattnets bad i kraft av ordet och föra fram församlingen framför sig i härlighet. Utan fläck eller skrynkla eller annat sådant. Helig och fräckfri skulle den vara. På samma sätt är männen skyldiga att älska sina hustrur så som sina egna kroppar. Den som älskar sin hustru älskar sig själv. Ingen har någonsin hatat sin egen kropp, utan man ger den näring och sköter om den. Så gör också Kristus med församlingen, eftersom vi är delar av hans kropp. Därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru. Och de två ska bli ett kött. Denna hemlighet är stor. Jag talar om Kristus och församlingen, men vad er angår ska var och en älska sin hustru så som sig själv. Och hustrun ska visa respekt för sin man. Efesierbrevet 5:25-33. Detta är Guds ordning. Detta är Guds direktiv till oss. Vi är köpta till ett högt pris. Vi ska ära vår Herre med hur vi lever vårt liv. Och hamnar vi i en situation där vi hamnar i en församling eller en kyrka som är liberal, som det så heter, då ska ha vi skyldighet att vända om och gå ut därifrån direkt. Vi har inte i dessa miljöer att göra, älskade broder och syster. Svenska kyrkan är inte för oss. Och den norska kyrkan är inte för norska bröder och systrar.
Det är fallna kyrkor. Så tänk på detta. Jag har levt ett liv som är långt ifrån de här idealen, de här direktiven från Gud som jag har precis redogjort för, som det står om i Bibeln. Men jag har fått det förlåtet och jag har vänt om. Och som belöning så gav Gud mig min hustru. Det var ett äktenskap gjort i himlen. Han förde samman mig med henne. Jag i Sverige, hon i Lettland. Genom att använda min broder Jan Velits. På den vägen är det. Herren var med vid altaret när vi gifte oss. 6 månader efter vi första gången tog kontakt med varandra via Skype. Vi visste båda två att detta är ifrån Herren. Detta är Herrens vilja. Vi visste bägge två att det var Herrens vilja att vi skulle bo i Lettland och inte i Sverige. Så lyssna på Herren. Respektera honom och ära honom med vad du säger, med vad du gör och med hur du beter dig. Du måste lära känna honom. Du måste studera hans ord. Jag hoppas den här prästen i Norge och alla fallna präster i den svenska kyrkan förstår att de är inne på en väg som leder dem bort ifrån Gud. Jag hoppas att de vänder om. Och jag hoppas att de kommer tillbaka till den enda sanna levande Guden. Via Jesus Kristus. Vi behöver ingen religion. Vi behöver bara en relation med Fadern, Sonen och den Helige Ande. Nåd och frid.